I den här uppgiften ska vi rita ett lådagram av de här talen. Vi kommer att arbeta i statistikprogrammet STAT och dit går vi med pilen lite till höger, markerar den ikonen och trycker X för att komma in i programmet. Och som ni ser här så finns det olika listor och det är så man arbetar i statistikprogrammet. Man lägger in värdena i olika listor och sen bestämmer man vilken lista man vill arbeta med och vilket typ av diagram man vill rita upp. Vi väljer här lista 1. Då börjar vi med att mata in våra värden. Börjar vi med värdet 6 och så måste man trycka X efter varje inmatning. 7. 8. 9. 13. 16. 19. 21. 25 och slutligen 26. Nu har vi matat in våra värden i lista 1. Nu vill vi rita upp det här och även bestämma vilken lista som ska användas. Då trycker vi på F1 under graf och då kommer set upp här. Och då trycker vi på F6 under där. Går ner ett steg till graph type och nu står det scatter och det betyder att man ritar upp värden i punktform. Och vi vill ju rita upp i lådagram och då ska vi välja det alternativet. Här finns det lite olika alternativ, men inte att kunna rita upp ett lådagram. Så vi går vidare här genom att trycka F6. Och då får vi se flera andra alternativ. Och då väljer vi F2 under box. Och så går vi ner och väljer lista 1. Och här är redan lista 1 ifyllt. Men skulle vi ha matat in våra värden i en annan lista eller om det hade stått en annan lista här så kan man byta. Och då trycker vi F1 och så fyller man i numret på listan bara. Ja, nu ska vi rita upp vår lista, eller vårt lådagram. Trycker vi X och därefter F1. Och här har vi vårt lådagram. Och vill man nu se värdena under kvartil och median och så vidare, då trycker man Shift F1. Och här får man då det första värdet, minsta värdet som var 6. Går jag till höger så får jag under kvartil 7. Går jag till höger med ett steg till, då får vi medianen 13. Till höger ett steg till, då får vi övre kvartil som är 21. Och ett steg till, då får vi maxvärdet som var 26.